foten här under, tänker jag. Det är väl det han slår undan benet på. André. André Petersson som är en absolut form i scenen. En absolut nyckelspelare för HV71. Och IKEA-mässigt så har ju få av män i den här ligan. Då är det på Tomasik-nivå. Problemet med honom, han är ju fragil. Han går ju sönder väldigt lätt. Och kan man hålla honom i 52 och träna med laget, det finns en jättevinning. Men det är just det att kunna bedriva en verksamhet med honom på is med alla spelare, det är väl att få honom hållbar. Titta på det en gång till. Ja du, det där blir intressant att se hur domarna tolkar den situationen. Kika här bakom. Där ser du upp till höger. Höger foten följer med. Ja, det är som är helt tjockt. Ja. Det är chanslös. Och nu har domarna sett nog. Daniel Eriksson får sätta på sig hjälmen och ge oss besked vad som väntar. Vad vi har att förvänta oss. Här ska vi inte på dömning. Beslutet på isen ändras. Färjestad nummer 98 har 2 minuter trippning. 2 minuter trippning. Känns alldeles rimligt.